Hejsan! Välkommen till julkalender 2017 med Freddy. Idag är det dags för lucka nummer 16, alltså utmaning nummer 16. För den här utmaningen så kommer jag ta hjälp av en vän som är bakom kameran just nu. Och det här är hans Instagram-grej, så ni kan gå och kolla på honom också. Det han kommer göra är att han kommer hänga så länge som möjligt i en sån här position. Hej! Där var den ju! Utmaning nummer 16. Kom ihåg att efter ni har lagt upp den på YouTube, lägg länken där nere. Eller om ni lägger upp den på Instagram, hashtagga julkalender 2017 med Pradip. Svinlångt, jag vet. Vi ses nästa gång.